I den här videon tar vi en titt på hur du kan bedöma uppgifter i Fronte 19 och hur du sammanställer resultat. I Fronte 19 kan du bedöma uppgifter på två fristående sätt, med en bedömningsskala eller med lärandemål. Bedömningsskalor är fördefinierade bedömningsnivåer som definieras för alla i en sajt. Det kan finnas flera bedömningsskalor och här ser ni rubriker på några skalor. Lärandemål kan vara Skolverkets ämnes- och kursplaner med kunskapskrav, men det är också möjligt att skapa egna lärandemål. Nu ska jag ge er några exempel på hur det ser ut när man bedömer med bedömningsskala eller lärandemål. Här är en inlämningsuppgift som jag vill bedöma med en bedömningsskala. Under inställningarna till höger kan jag koppla inlämningen till en bedömningsskala. Jag väljer här den som heter bedömning av uppgifter. Nu har en elev lämnat in och jag ska bedöma elevens arbete. Och jag har tillgång till de fördefinierade nivåerna i bedömningsskalan. Och jag väljer här nivån välutvecklade. Jag kan såklart även lägga till en kommentar i feedbackrutan eller spela in en ljud- eller videokommentar. Alla aktiviteter som bedöms med bedömningsskalor visas under status, uppföljning och bedömningsöversikt. Här är det möjligt att filtrera på kursgrupper och kategorier om det finns sådana. Det är också möjligt att här registrera resultat genom att lägga till en kolumn i bedömningsöversikten. Bedömningar gjorda på uppgifter kan ändras direkt här i översikten. Här är ett annat exempel där jag istället ska bedöma med lärandemål. För att kunna göra detta har jag aktiverat relevanta lärandemål i form av kunskapskrav i kursens inställningar. När du aktiverar lärandemål kan du välja bland Skolverkets alla ämnes- och kursplaner för samtliga verksamhetsformer. Kunskapskraven har vi delat upp så att du till uppgifter kan koppla enskilda meningar i kunskapskraven. Jag väljer här att koppla två delkunskapskrav till inlämningen. Här ska jag bedöma eleven mot delkunskapskraven och väljer öppna matris och får då fram det delkunskapskrav som jag kopplade till uppgiften. Nu kan jag klicka i matriserna och jag kan om jag vill kommentera en enskild matrisbedömning direkt i anslutning till bedömningen. Den sammanfattande kommentaren skriver jag sedan i feedbackrutan. Uppgifter bedömda mot lärandemål visas under statusuppföljning och rapport för lärandemål. Här kan jag se rapporter utifrån olika utgångspunkter. Lärandemål, deltagare eller bedömningar. I fliken för lärandemål kan jag klicka mig ner från gruppnivå till individnivå och sedan ända ner till uppgiftsnivå. Detta var en kort beskrivning av bedömning och uppföljning i Fronte 19. Lycka till!